Den senaste BRÅ-rapporten om ungdomsrånen visar att 66% av de misstänkta rånarna har utländsk bakgrund och 77% av offren har svensk bakgrund. Förvånas du över BRÅs rapport och över de här siffrorna? Nej, nej. Nej, det gör jag inte. För jag tänker att när utländska folk med utländska bakgrund kommer till Sverige kanske inte har så mycket pengar och så då stjäl de då av till exempel någon svensk. Faktiskt nej, för att vem som helst kan dras in i kriminaliteten och det kan ju hända vem som helst. Men fast de som är speciellt utsatta är ju de som bor i förorterna. Varför ska man hålla på och råna varandra? Sen var man kommer från, om man är svensk eller om man kommer från Afrika. Det är ju dumt att råna. Jag tror mycket det kan grundas i avundsjuka. Att folk kommer hit och ser vad alla andra har och så blir de avundsjuka och så vill de ha vad andra har. Nej, inte direkt, fast alltså det blir väldigt vinklat, eller det känns väldigt vinklat när man väl säger det så mot just invandrare. Fast ja, som då rapporten säger så är det ändå ganska så här, det känns ändå att det blir nog så. För de flesta då ungdomar som hamnar i kriminalitet är det barn från förorter just. Och ja, det är det mest invandrare. Och då blir det så att det är de som hamnar i de kriminella gängen där de rånar folk. Och svenskar ses, de har ofta mer pengar. Så ni brukar tänka er för vart ni går och vilken tid på dygnet ni går ut och så vidare? Ja. Begränsar inte ens rörlighet på något vis? Man måste väl som akta sig på det viset? Jo, det är klart man tar omvägar. Ja. Alltså, det gör man ju. Men alltså, det blir en liten del av vardagen. Så det, det är någonting som alltid har varit. Exakt. Alltså, man har ju lärt sig av sina föräldrar. Alltså, typ så här, mamma har ju alltid sagt, nej men gå inte den tiden, du får inte vara ute så sent. Tänk om det här händer. Det var typ någon gång där att en kompis blev rånad på en klocka. Och liksom, då var ute mitt på stan och de blev tilltagen i armen och de tog deras klocka, eller hans klocka. Så jag tycker det är väldigt normaliserat. Vi båda känner ju folk som... Och vet folk som är rånar och liksom lurar folk. Exakt, både och rånar och blir rånade. Mm. Så att det är liksom, jag tror det är väldigt vanligt. Ja, och det är i alla fall i våran ålder. Exakt, precis i våran ålder. Är det så pass vanligt som säger att det... Man till och med känner folk som utsätter andra för det här. Jag tror det är väldigt beroende på liksom vilka områden det är också. Ja, men det är klart vi vet folk som har både blivit rånade och rånar. Mm. De som har utsatt folk för rån, vad har ni hört eller vad brukar sägas, varför gör de det här? De flesta gör det bara för adrenalinet. Att få liksom den här kicken att man har gjort något dåligt. Då behöver inte ens pengarna kanske. Jag tror de också alltså, tycker pengarna. Det är coolt. Ah, alltså, så. Jag de tror... flesta behöver inte pengarna. Nej. Så de rånar för skojs skull menar ni? Mm. Det är... Jag vet inte om det kanske är exakt så. Men det är kanske den uppfattningen man har fått lite. Det är lite den uppfattningen man får. När det ändå är så pass normaliserat som det är. Det handlar liksom inte om en, två personer man vet. Utan Nej. Det är fler. Ja. Det är en hel del folk kanske. Ja. Är det för att de ska vara tuffa i sitt gäng eller något annat? Jo, men jag tror det kan både vara det och att... jag vet inte. Men jo, mycket att man ska vara tuff liksom. Och... Men de personer som blir utsatta för rån, hur mår de idag? Jag har inte snackat med dem så mycket, men det är ändå något som liksom ärrar en, tror jag. Det blir liksom... Det är inget man glömmer över en kväll. Nej, jag själv har ju inte blivit utsatt för något rån. Men... Sen finns det andra grejer man blivit utsatt för. I Sverige nu så är det oftast, eller i många fall, svårare för utlänningar att få jobb. Vilket gör att de tjänar inte lika mycket pengar. Och som leder till andra vägar. Exakt. Men detta handlar om ungdomar som går i skolan. Så ungdomar som rånar andra ungdomar. Jo, men jag tror också det kan handla om att de liksom lär sig av sina föräldrar. De kanske, eller att deras föräldrar är uppkörda, att de vill få liksom pengar. Jag tror också att det kan vara svårare med språket om man kommer in i ett land och därför inte vara lika lätt med skolan och alla omständigheter liksom. Så att man tar vissa vägar i livet. Men vad spelar det för roll om man inte behärskar språket fullt ut? Det är väl ingen skäl att råna någon annan? Men då är det svårare att anpassa sig liksom till samhället kan jag tänka mig. Ja. Men det är ju en fråga som inte så många... Jag tror inte det finns något riktigt svar. Men... Nej. Är det vanligt...
bland era, i eran krets, att har ni hört någon och blivit utsatt från ett rån någon kanske? Jo, det är absolut. Det är fint. Jag har rätt många kompisar som har blivit det. Och så, jag har varit nära och så vidare. Så det är, ja. Så både du själv och andra kompisar har blivit utsatta för detta? Ja. Det låter fruktansvärt att höra. Jag känner också folk som har blivit, men... Du känner även folk som blivit rånade? Ja, vi har ju samma vänner. Liksom. Men när jag hör detta, liksom, det känns, ni tar det väldigt lätt, liksom, alltså att det sker liksom, och ni är inte så där jätteupprörda över det här. Men det är ju sånt som händer liksom. Ja. Det är ju lite mer som en vardag nu. Ja, jag, alltså liksom så mycket som, alltså polisen gör ju inte så mycket, så att det är, ja, precis så mycket att göra liksom. Det är ju deras jobb att liksom ta bort det här och förhindra det här. Ja. Så att, ja, det, jag tycker det är polisens jobb, men just nu så sköter de det inte jättebra. Så att, ja. De personer som blivit utsatta för rån, hur mår de idag? Vad har de berättat er? Ja, alltså många av våra kompisar, de släpper ju det rätt snabbt. Liksom. Visst, det blir det samma kväll och är det läskigt så, men sen efter så släpper de det rätt snabbt. Men vissa kan ju få liksom... De kan ju känna sig kränkta länge liksom. Så. Man kan ju vara extra rädd också när man går i stan efter och så att det inte händer igen och sånt också, man har blivit utsatt. Ja. Det sätter spår i alla fall på något vis. Att, jo, men jag känner ju så efter. Jag var nära på Bedona, då har jag hållit lite, ett extra öga liksom. Det verkar som att det är ganska vanligt med alla de personer jag intervjuat idag, att det är, om man inte har blivit utsatt själv så är det alltid någon som vet att någon annan har blivit utsatt för personbrott. Så det verkar vara ganska utbrett det här. Ja. Så vad sänder det för känsla i samhället att det är på det här viset? Det sänder väl säkert ut. Det är en oro ändå bland en hel del om just att bli rånad. Men alltså, jag tycker att man kanske inte borde ha så stor oro. Alltså, för de flesta som har det bor i orter där det inte händer, där det... Alltså till exempel i Torslanda eller Hovås, det är där som folk är som mest rädda. Och det är där det minst händer. Det är mer i ställen som i Backa, i Biskop, i liksom på Hisingen, centrala Hisingen, där just sånt där händer. Och där jag kommer från, centrala Hisingen, han också. Och jag känner mig inte så orolig, för jag är ändå van vid den miljön och jag vet att det inte är så farligt. Även om jag har en viss försiktighet när jag går på kvällen ensam. Jag tänker om det kanske är en 17-åring som har utländsk bakgrund och ser dem en, till exempel då en svensk som är lite yngre och mindre, då kan de ge sig på den och ta stöldgods och värdesakerna. Jag tycker inte att det är konstigt att det är så. Jo, det tycker jag egentligen. De borde ju gå i skolan och fokusera på framtiden mer. Några av mina kompisar har blivit utsatta för det och... Vad har de varit med om? Kan du beskriva lite grann? Ni menar så att de har blivit rånade på saker. Att liksom, folk har kommit så maskerade och rånat dem på deras saker. Mm, jag har också vänner som blivit rånade. Det låter som det är väldigt vanligt. Ni är ändå två vanliga tjejer och ni har bekanta som har blivit utsatta för detta. Ja. Ja, tyvärr så är det ganska vanligt. Tyvärr. Är det ganska utbrett? Jag tror det. Alltså... Ja, alltså jag har hört alltså, ganska mycket som hänt där jag bor. Liksom, att folk blir rånade och så. Mm. Det har även skrivits om att i den här BRÅ-rapporten att andelar flickor som rånar andra tjejer har också ökat. Fast de är mer våldsamma, mer grov våld och förnedringar. Och det filmas väldigt mycket när andra tjejer rånar andra tjejer. Mm. Är det något som ni känner till eller har hört? Jo, men det kan jag tänka mig faktiskt. Alltså, ja, men att det har ökat mer. Men det är så att det är mer att man blir misshandlad och rånad. Liksom. Man tänker jag har som en ung tjej att det andra tonårstjejer rånar andra flickor. Alltså jag har inte, alltså jag känner ingen som varit med om det, att de har blivit rånade andra tjejer, men jag har hört om det på sociala medier och så. Ryktet sprids ganska fort alltså. Mm. Jag har dock inte hört så mycket om det, så jag blev lite förvånad när du sa det, men Man tänker liksom att sånt här sker i samhället, att det här har ökat väldigt mycket de senaste åren, just med ungdomsrån. Mm. Det har ökat väldigt mycket, man är väldigt försiktig i alla fall jag. Alltså typ om man går ute alltså sent, så jag är i alla fall väldigt försiktig. Typ. Mm. Är det någonting som ni tänker på när ni går ut? Vilken väg man ska ta, ifall man vågar gå själv eller inte? Ja, absolut. Det tänker jag man hela tiden. Ja, är det inte väldigt konstig tanke eller känsla att behöva ha den inre oro att man måste vara så försiktig som du beskriver det? Ja, alltså egentligen det är jättetråkigt att det ska behöva vara så. Det ska bara vara så, ja. Men det är ju tyvärr så i dagens samhälle. Jag tror inte vi är ensamma om det och tycker det. Jag tror de flesta tänker så också faktiskt. Torslanda eller så, där det
ja, högre inkomstställen, där är det mer svenskar och de har mer saker som man kan just sno. Så att ja, den här statistiken, den förvånar mig inte direkt.